I need to get closer. That's your copper. It is too far away. No. I'll do it for fun. Det är mycket mobstart. Jag lägger en stund. Mest för skojs skull. Samma stress. Tempel. Eller shrine. Nej. Har du gjort King's Rest än eller? Nej. Låste bara upp den igår. Fy fan. Hänga med och starta. Nej. Nej, men det var rätt roligt. Det var ganska intensiv. Sen hade ju jag, tror jag, att jag hade en jävligt dålig grupp med. Starta en själv. Jag gjorde ju det här, men... Ja, men... Folk får inte ta sörj. Nej. Oj, och det är Mirates eller vad fan. Jag ser att det är Omsod eller någonting också. Ja, man måste ju kunna prata med honom. Ja. Och visst, det gjorde de, men ja. Vad gör det? Poisonet? Sleep. Kan ni vara snabbt då? Eller det kanske. I'm out of range. Ja, magen där. Ingen för, ingen vajta. Annars fanns det en mage med högre item där. I need to get closer. Ja, det är bra. Vi clearar. Ja, fan, det är lite mer. It is too far away. Så dricker jag i mig lite bara. Vad gör den här? Något sköjsigt då? Jag får inte ihåg. Ja, just. Sen är det bara att sprida ut. Okej, okay. Ja. 5, 4, 3, 2. Vi får se. I'm out of range. Die, vermin! Beware.
I need to get closer. Beware. It is too far away. Break them, Matteris! Run away, little girl! Run away. On the cross! Beware. Beware. Jag vet inte den där el sand sprutan eller vad det var, ni stod i den eller vad. Die, vermin! Tänkte jag, måste vi sprita från den. Beware. I'm out of range. Beware. Beware. Är det den man ska dela på det? Nej, jag vet inte om det är någon split på den här. Nej, kan det vara. Det är någon han sa. Beware. We'll be I need to target something first. Of the Empire. Varför gjorde vi inte det då? Ja, det då. Working Blade. Nej, nej, nej. Den gör inte så. Men kolla! Det var fan bra. Syns det inte? Det är den här jäveln som har den där jävla snurren och den här skiten. Så ta sig igenom. Den kan bli tuff på Mythic plus. Och hinna med. I need a target. Insta death då. Du får 40 guld för bältet. Oj! Oj! Jag kan resa här nere, tror jag. Jag har inte alls kan förresten. Når du ner? Nej. Jag trodde det här, men... Du, tyst med det. Harry Helmin. Just den där ska vi vända oss om. Mm. Nu ska man akta sig från den där skiten sen. Det är det. Det är ju SM. Ha? Jag dog inte. I don't have a target. Nej, men jag hade typ två HP då. I need to target something first. Visst fan, vet du. Hold up, hold up. Klarar det mig bra, vet du. Naturligt. I need to get closer.
It's not ready yet. Nu har vi pullat därifrån. Det var inte de tuffaste mobsen här. Det var rätt lugnt. I need a car. Kom en busgrav till. It is too far away. I'm out of range. Jag har knappt ihåg den här instansen. Nej, inte jag heller. I don't have a target. Och så måste man dra ut alla de här jävla nissarna ur sanden moln då. I need to target something first. Till exempel, och stod inte i skit och döda ens. Så det är en massa trash och klärarna, det var ju tråkigt. Det var så jävla mycket ändå. I need to get closer. I need a target. It is too far away. I don't have a target. Vi gjorde så, ja. Det är weird. Ja, det är weird. I need to get closer.
Det var väl inget konstigt det där. Jaha, man kan stunna ut dem ur den här jävla ormskiten. Och då kommer de ut direkt. Ja, ja. Det märks. Oh. Jävla gangsterpaladin. It is too far away. I need to target something. I need to get closer. Somebody. I'm out of range. Han är nere där med kurvar. Inga skinner med det nu? Nej. Måste ju fråga. Fråga. Det är dåligt. Beware. Just det. It is too far away. Fast här i något. I don't have a target. I'm out of range. I need to get closer. I'm out of range. I need a target. Kan man näta upp dem och bli healad av dem eller något? Nej, men man kan inte träffa dem in i... Nej, inte. Han gör det. Måste länge på folk som personer. Jag tänkte om man kunde äta upp dem. Sina barn, om han var kannibal eller något. I need to get closer. It is too far away. Merrekta. I need to get closer. You have my gratitude for removing that infestation. Now please, make haste. I sense a growing darkness taking hold of the temple. Behöver du det? Nå, kanske om jag ska byta. Nej, det gör jag inte. Men vi kan byta sen så ser det snyggt ut. I need to target something first. Om du smyger in på disk och säger min svärmor är snygg så får du svärmor. Så det hörs. Ja. Insta död här då, eller? Fy fan, jag tog mig igenom det typ. Det är helt lyrisk. Vad har han för något, den här paladino? Nej, inspekt. Ah, men kolla klubban han har. Nej, han blir nästan ute. Han är inte Nimbus 2000, men. I need a target. I don't have a target. Glömde något. Mm.
I'm out of range. It is too far away. I need to target something first. I'm nervous when the girl is messing with me and I've forgotten something. No. It's fun, yeah. I need to get closer. Nu ska man blocka den jävla elstrålen eller något. Så vad är det sånt? I need a target. Vänta. Pulla inte sen. Det är weird. Pluggar du eller? Vad gör du? Jag? Mm. Nej, jag hade glömt mitt recept i Therese. Jaha. Stand between, bla bla bla. Ja, just det, den där är jag. Okej. Okay. Five. Aggressiv jävla fulla dig nu. Hon kör mina pulpärmer. Tänk om jag skulle pre-poppa det. Då hade det blivit helt fel. Hur skulle det sätta ut? 6 stats. Jag ska inte stå i den här nu. Den kommer därifrån. Nu har jag den igen. Har du någon stats av det? 5, 6. Beware. I'm out of range. Beware. Där borta ska jag inte stå. Han det är någon som inte har tagit. Beware. Han kommer ju från alla de där jävla pelarna. Ska vi? Kan jag flyga över den gången, tror du? Vart du kunde. Nej. Ja, det var en hel vägg där. Nej. Ja, men driver du med mig? Jag tror på det, Henke. Det gör inte jag. De måste bytas av då.
Man kanske måste låta honom ta några. Det vet jag. Nej, ingen aning. Wow. Han får inte release energy i alla fall. Nej, då gör han ju ajaj. När han får 100. Nej, han är på skriven. 5, 4, 3, 2, 1. Jag byter med Hannes, kan jag göra så. Eller säg till honom vad han har. Ja, jag har 6. It is too far away. Anten tog. I need to get closer. I'm out of range. Beware. It is too far away. I have 6 left. I'm going to start the Hannes. Beware. I'm out of range. It is too far away. I need to target something first. Lite halv intensivt. Nej. Vad synd. Tråkig upgrade. I need to get closer. Just nu är det här med jävla ögonen. I don't have a target. It is too far away. Jag blir av med det. Nej, faktiskt gör att man kan lite innan han borde ta. I'm out of range. Men jag trodde han skulle fortsätta, han bara stannade. Så det var... En boom. I need to get closer. Köde kastren till Hannes. Då kastar man till den närmsta man. Nej,
I need to target something first. Det var löjligt. Jag kastade den på Hannes, men ändå kastade den till dig som var närmst. Nej, spelst då. Det var ju lite fram. Nej, men jag vet inte, det verkar inte funka. Have a target. Just det, måste man döda trash först. Det är dålig risk. Måste döda alla runt om, så startar man en counter och då kommer det fyra nya. Det känns jävligt färglöst. It is too far away. Klockvis, som man säger. Ja. Inte som igår nu. Nej. Klockvis. Medurs. Nu bara markar vi allting. Tydligen så är det där som gör ajaj på tanken viktigare än de här, för de här. Nej, jag vet inte hur det är på mitt i kursen. Är det något speciellt eller? Mm. Borde vara ja, sen. Guardians prio. Hannes. The hex is shattered.
But the temple's defenses have awakened. I need to get closer. Restore me, and I will disable them. Jag kan ju mörka Guardian när den kommer. Beware. I'm out of range. I don't have a target. It is too far away. Den går jag jättedumt att hela upp den. Inte healan färdigt förrän alla hans och skiten ner. Jag måste komma närmare. Ska vi testa? Jag är ut av range. Nu är det mycket mobs som skapar. Det är för far away. I need to get closer. I'm out of range. What the hell? Just found that a plague doctor from summonar. It is too far away. Det tror jag. Jag sammanar. I need to get closer. Kuk. Eller om healing pots över en manabot. I'm out of range. Nu droppar det inga guardians, som att de nu är det. Ja, det kommer igen nu när vi dödar den här sen. Där han kommer över far away. Ja, men den här fasen var det ju. Beware. Okej, Toad kommer ändå. I need to get close. Jag tänker att den nya inte. Spånar först. Jag känner färdig liksom. Ja, ah, så det går att göra så här. Hur har du för mana? Väldigt dåligt. Beware. Rain of toes. I need to get closer. I'm out of range. Beware. I need to get closer. Beware. I need a target. It is too far away. I need to target something first.
beware. I hold dominion over all. Oh, yeah. The storm has broken, and I am myself again. Thank you.